Vi har dina fingeravtryck i vår databas. Kan du översätta? Ja. Farahaga waxaan ka helnay computerka. Du har varit i Italien och Holland innan du kom hit. Horena Italia, Holland och soo martay. Italien är alltså det första land som du har sökt asyl i inom EU. Italien waa waddanka ugu horeysa sharci ka raadsatay. Och enligt Dublinkonventionen och första asyllandsprincipen så ska du tillbaka dit. Marka Dublin waxaan kugu celinaynaa Italia. Så jag kommer alltså skicka vidare ditt ärende till Dublin-enheten. Marka arrintaada waxaan u diraynaa qaybta xukunta Dublin. Ibland så gör de undantag för minderåriga. Mararka qaarkood dadka da'da yar waa loo ogolaaday inay joogaan. Problemet är att vi inte tror att du är minderårig. Laakiin adigu kuma rumaysan inaad tahay qof yar. Men vi kan däremot erbjuda dig en skelettröntgen för att ta reda på hur gammal du är. Laakiin waxaan ku saaraynaa rajo saan u garanno da'daada runta ah. Och den är helt kostnadsfri. Vi står för betalningen och den är frivillig. Lacagtan anaga kaa bixin marka muu mahadina ka walwashid. Och det skulle ju då vara en möjlighet för dig att bevisa att du är minderårig. Waa si aan u aragno da'daada runta ah. Man röntgar handleden eller tänderna. Rajada waxaa la saarayaa gacmaha iyo ilkahaaga. Ja. Har du några frågor? This is considered what is the points of reference. When they do an ID of a fingerprint, they use anywhere between, not usually 10, but some agencies will do 10. How long in Europe? 2 years. Italy? Italy, Holland, and Norway, and Belgium. So you're Dublin?
frågor till dig här nu. Du har sökt jobb som grafisk formgivare på vår reklamavdelning. Ja. Du har många fina betyg och bra referenser. Men varför tror du att du skulle vara lämplig för det här jobbet? Ja, jag är ung och nyfiken och utåtriktad och jag tror att jag skulle passa bra in med en arbetsgrupp. Det verkar vara så trevlig stämning här. Du har inte så lång arbetslivserfarenhet, men har du sökt många andra jobb? مرة قلت تمام ده ايش كزور شيء ندر الباس چی شو مره تخون نذاشتی بابا چیکار می‌کنی Well, I just wanted to tell you that Hamid has got put uppehållstillstånd today. He will leave us tomorrow for another home. Hamid? I hope that all of you will get your decisions soon. Okej. Prinsesstårta. Sen دیگه
It's okay. Nothing. Who is it? Daoud, Can you open the door, please? I'm okay. You okay? Okay. الان باید بری دیگه مادر منتظر واقعا خب دیگه باش موفق باشی داشت همیشه شما همچنین باز بعض موقع بیا سر بزن دیگه خداحافظ دیگه هلو Miss you too. Good luck. Yeah, I'm coming. Yeah, come back and say hello to us. You have to take off your jacket and your watch, please. What happened? What happened with your fingers? Nothing. This is not nothing. Okay. First X-ray and then doctor. You have to be absolutely still. Okay? Just relax. Absolutely still. goorma halkan aad shalay laakiin maraan imi Suudan admu Dublin ma tahay ha Hey, Dad. I'm supposed to meet a new guy. Elias? It's him. And Dad, we have a meeting at Migrationsverket the day after tomorrow. What's that? It's a meeting where they give the decision if you have to go back to Italy. I don't want to go back Italy. Don't worry. I will go into hiding. What? I will go into hiding. Don't worry, it's a long process before anything happens. Anyway, I will be there with you. Hey, Elias. My name is Nora. yaa waaya tani No good man kaga Can we go in there? Right. Can you close the door? waxay igu tiri safarkaaga wixii kugu dhacay wax ka qor waan isku dayay laakiin waxba kama xasuusto Libya. xabsi ma gashay 3 bilood baan u malaynayaa adigu ma joogta halkaa 6 bilood baan gaas
waxay nagu xidhayaan oo keliya Soomaali ahaan. Bara så att du vet så har vi utrustning som kan identifiera skadade fingeravtryck. La soco inaan haysano qalab qaadi kara faraha dhaawaca ah. Vi har fått resultat från röntgen. Raajadan kaa qaadnay jawaabteedna waa helnay. Och den bestämmer åldern men med en osäkerhetsmarginal på 2 år uppåt eller neråt. Så du kan vara mellan 17 och 21 år. Eftersom din historia inte är trovärdig har vi bestämt att höja upp din ålder till det den är i Italien. Sheekada hore nooga sheekeysay ma rumaysan karno. Taasna waxay keentay inaan go'aansano age-ka Italia isku dhiibtay inaan kaa dhigno. Du är nu 22 år gammal. Marka hadda waxaad tahay 22 sano. Jag har skickat en förfrågan till Italien och de har godkänt den och tar emot dig. Vi vet att det kan vara lite svårt i Italien, men det kommer säkert gå bra. Ognahay inay nolosha Italia adag tahay, laakiin way ku hagaagi doontaa. warqad meesha kula koobi. Jag skulle kunna få kopior på mina papper. Varför vill han ha det? Maxaa ku falaysaa? Waa noloshayda taas. Därför det handlar om mitt liv. Ja. Har ni plats för den här killen vi pratade om igår? Han skadade sig själv. Okej, jag förstår. Hur gör vi då? Tack. Är det något du undrar över? Ma jirtaa waxaad Ma la socotaa dhibta halkayna keentay? Tani ma og tahay dhibtay haysato? Hallå? Ja, okej, jag förstår. Ja, de vet att han är på väg. Ja, det är bra. Ja, tack. Hej. Då har de ordnat en plats åt dig på förvaret. Boos waxay kaaga heleen meesha la geeyay dadka la celinayo. Hej. Det här är Josef och han kommer att följa dig till förvaret. Ninkan waa Yusuf wuxuu geenayaa meesha dadka laga cesho. Och då är det här mötet avslutat. Kulankiina saan ku dhamaaday. Vänta, du ska följa med Josef. Sug wax yar Yusuf raacaysaa. Och så ska du få dina papper. Waraaqan oo ku siinayna. So now that you're 22, I am not your good man anymore. Goodbye and good luck. Hej. Hej. Josef från Migrationsverket. Ja, vad är det som händer nu? Jag ska ta den här killen till förvaret. David, maxaa dhacay? David är minderårig, han ska inte vara på någon förvar. David, ilaada. Nej, jag tror inte han är det längre. Han har fått ett utvisningsbeslut. Jaha. Okej. Hej då, David.
heter Johan, jag är psykolog här. Jag är bara här en gång i veckan. Och ja, personalen sa att du kanske behövde prata med någon. magacaygu waxaa lahaa Yuan psychologian yahay weygii inta hal maran joogaa so shaqaale inta ka shaqeyn waxay dhaheen intee qof la hadashid rabtaa. Hur känner du dig? Ska waran maxaa dhaha waa iska saya. Jo, det var en annan sak som de bad mig tala om för dig. Transporten till Italien, den blir redan nu på måndag. Arrin kale ku sheegi lahay oo safarka talyaaniga waa Isniintii. Det är jag.